han, vad gör du på min plats? Varför är min plats, Yttre? Ja, men det ser du ju, det är min plats. Hej vloggen! Nu har jag precis gjort en jättebra bokning. Syster Sol! Men det var ju jag som bokade Syster Sol. Vi har i alla fall en hälsning från Syster Sol. Hej! Den 28 juli kommer jag, Syster Sol, med mitt band Good Vibes Band och mina dansare Julio och Ajani till Landskrona-karnevalen. Vi kommer spela på stora scenen och jag hoppas att ni är där och supportar och festar med oss. Det kommer bli en grym kväll. Så vi ses där. Tills dess, ta hand om er. One love. Det är en kärleksrevolt från alla vi.